Filmar du nu där? Jaha, inte heller inte. Jag stoppar, vi ska filma där borta. Testa hur det ser ut. Lalala, okej, håll den lite. Yeah. What's up? Okay. Mm-hmm. Öppna mitt fönster nu. Mannen, det kommer paja, din bil kommer inte vara hel. Hon fuckade mitt tak igår, nu fuckade min backspegel mitt fönster. Fan, upptäckte du det? Har du gjort det verkligen? Nej! Alltså, du har verkligen gjort det alltså? Nej, jag har inte gjort det. Nej, affär, ut med min mun. Skojar du med mig? Har du gjort det? Ser du inte ett stort hål där, man? Var någonstans? I taket, mannen. Jag får se, men om det finns, se, jag får se bara. Affe, så pekar på. Var Affe? Okej, snälla, bli inte arg. Ja, okej, jag får kolla på det. Man är bara bo här. Man är där uppe, man. Nej, kör upp här, ratten, man. Rätt, kör, det räcker, man. Rätt är fucking ratten, man. Det räcker kör. Upp. Ansikten, man. Så kolla vad du gör med spegeln, man. Fuck you också, man. Ja, man. Där och så säger han, man. Var är han, man? Är det han, eller? Ställ dig här. Det är han, Alkis. Där är han, man. Ja, man. Jag kommer komma här, så vi kör bara då. The way, every day, what I'm trying to say. Smiles, Dirty Crowd, 2012. I mean, this Miles, Dirty Crowd, 2012, coming out. Got to burn, baby. Sup? Yeah. Ut ur min fucking bil nu. Ut! Ut ur fucking bil, mannen. Spartas! Sparta, vad är det? Ge mig min handske. Här nu, mannen, för det här är fucking high shit, mannen, förstår du? Jag åker i min fucking bil nu, du vet, jag är på väg till Flame, mannen. Men det är Flame inte, fattar, för jag satt där på Donke, mannen. Bara snackade en massa skit, du vet. Sen får det ingenstans som kommer fram till mig, vad vill du, mannen? Och det värsta, jag går höger, han går vänster, mannen. Så jag tar en fucking korv, lägger ketchup, senap på. Får det ingenstans, jag äter upp den, mannen. Och jag bara, mannen, kan du köra det? Han fattar inte, mannen, ska jag gasa, du vet. Så jag står på scen, mannen, hur fett det var, brorsa. Jag står där, klickar med rap, du vet. Sen får det ingenstans, han säger du får IG på tenta, mannen. Vadå, mannen? IG på tenta. Vänta, man är shit. Tower dancer, call me psycho. Michael, 1, 2, 3, give me some light, yo. We got me 1, 2, 3, checking the mic, I'm a machine, call me. 8, 7, 1, 1. 87, 1, 1, chat och skåd. Missade, han är för kort, han är för kort. Han måste stå så här. Knocka. Han måste stå. Han ljuger, det är inte snygg. Hej, Johanna, försök jobba här. Låt oss snacka, kjol på knä och sug kuk. Men det är inte jag som går. Hej, där är Karinari, du är i toalett. Everybody let me hear you say toalett. Everybody let me hear you say toalett. Toalett, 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 toalett. Jag ser mer mannen än vad jag ser något annat ord, mannen. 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 Var ligger den fucking skolan? Mannen, vi åkte förbi den, den ligger där borta, mannen. Och det säger han nu! Mannen, gamlestadsskolan, du hör ju när jag pratade med mig, du hörde ju när jag pratade med mig, jag sa där från SKF. Och käften, mannen, jag gav nu, mannen. Och käften, mannen. Nej, jag kan lätta mig rätt, mannen, fattar du? Fuck you. Akta, du kör på, mannen. Really opposing you and slowly you die. I'm on the specialist, one of the most snowballs. Used to run solo, but now I'm dirty like the crowd. Used to hang in the lake, but now I'm back and I'm proud. Hey, lyssna, jag vill bara säga en sak. Jag har inte tagit Chattos mössa. Jag har inte putsat rent min bil med hans mössa. Och han vet om det mycket väl. Så jag vill bara säga det, Chatto. För du kommer inte kolla på det här sen. För du är typ kriminell. Du vet, så du är så här skitliten. Från typ Taiwan eller någonting. Du snackar om du kommer från Sydamerika, men du är från Taiwan, du vet. Och du kan inte rappa, mannen. Och där du crowd kommer gå under. Ah, kommer nu! Han är kriminell! Han är kriminell, han där borta! Han har rånat Lidl! Nej! Ah, mina glasögon, mannen! Kör då, mannen, vi kommer torska. Jag får kolla på det, jag vet inte. Don't shout out, man. What's up, det här är Doos från brorsan.com. 031, what's up, Dirty Crowd. 2012, det här är henne, brorsan. Västkusten, mannen. Sit. Hur gör man, mannen? Vad händer, mannen? Hoppa! Hur gör det?
gatorna och de kommer överens om att du betalar ingenting om du går på mina gator. Men jag personligen själv, jag har de här tre gatorna, jag är ett hotell och jag har fyra. Lyssna på mig, vänta, om de här tre är köpta, säger vi, och du hamnar på där, du ska paya så mycket och så mycket sammanlagt. Nej, vi måste ska regla. Det är nu det är dags. Hej, det är nu det är dags. Shoutouts till allihopa som verkligen gör den här skiten och håller uppe det på riktigt. Boom. What's up, F? Jag gör inte shoutouts, vi är inte riktigt. Var du inte cool? Nej, men jag kan inte göra det här liksom. Ja, men gör det bara. Jag älskar att vara här och jag älskar att göra det här och jag blir så jävla pepp på att säga alla var så engagerade. Det är inte alls lite konösa som en gissle gör det här, men det är mitt bidrag i alla fall. Man aktar mig i backspegeln. Lyssna, jag gör en big shout out till hela fucking Göteborg, från Medina, Ado, Flame, Lani Moe, Exo, Dirty Crowd, hela fucking stan. Inte en jävel får någonsin mer säga att Göteborg inte är på kartan. Motherfucker, vi är tillbaka. La Vestra, motherfucking Nostra, mannen, vad händer? Vad händer? Dirty Crazo! Syntes vi där på sista biten, eller? Ja, alltså. Det var kolla. Ser du det blev? Lugnare, du.